Klippet presenteras av Kalix Maskiner, Exentus Biluthyrning, Nyab och Norrvakt. Ja, Henrik, när ni har tittat på den första åttondelsfinalen så här i efterhand, hur lyder analysen av den? Ja, men den lyder väl ungefär som vi gjorde en snabb analys igår. Det är en jämn match, det är små tillfälligheter som avgör. Vi har väl våra lägen att göra något mål till som vi inte tar vara på. Sen gäller det att vara noggrann i defensiva spelet och plocka bort folk. De får in lite för många gubbar, eller åtminstone en gubbe för mycket in framför mål där, och få en puck som studsar på våran spelare in. Och som jag säger, det är små tillfälligheter som avgör, men vi måste se till att få dem på våran sida. Vad tänker de själva om matchbilden? Det kändes som en match där det böljade fram och tillbaka stundtals, men det var inte jättemycket så här heta målchanser ändå. Nej, det var väl, jag tycker starten var väl ganska kanske böljande. Sen var det väl, vi bytte väl lite chanser, men som du sa, bägge lagen var väl ganska bra på att hålla varandra på utsidan, och vi hade väl någon klar målchans och de hade säkert någon också. Sen var det lite mycket powerplay och PK för bägge lagen, men där skapades det väl inte speciellt mycket. Men som jag sa, det var en jämn match. Och det kändes som att det var ganska mycket kamper runt sargerna i matchen. Är det så du tror att det kommer fortsätta längre fram i den här matchserien? Ja, men slutspelet blir ofta mycket kamp, så det tror jag det kommer fortsätta. Sen naturligtvis ville vi bli lite spetsigare, men det handlar om att vinna de här kamperna ute på banan i en mot en spelet och slå sin motståndare hela tiden. Och det måste man göra för att ta sig in på mål, och det är väl någonting vi behöver bli lite bättre på, och bli lite spetsigare och slå våra motståndare på vägen in och få in lite mer puckar på kassen. Och imorgon är det dags igen. Jag antar att vi hoppas på en bra start. Ja, men naturligtvis. Vi kommer att bäras fram av vår hemmapublik här, och det gäller att vi ger dem också. De ger oss energi och vi måste ge dem energi och komma ut med en stark start här hemma. Och vi ser fram emot matchen imorgon. Det är en serie där det är först i två och man börjar på bortaplan, så det finns det ju alltid inom rimligheten att man kan ligga under med 1-0. Så det är ingenting som man får stressa upp sig över, utan gilla läget här nu och gå ut och köra full fart imorgon, och så sen får vi summera då, så får vi se vad vi tar vägen efter det.